Så kommer vi till ärenden för debatt och avgörande. Och först har vi finansutskottets betänkande 47, extra ändringsbudget för 2022, åtgärder för att stärka rikets militära försvar och kompensation till hushållen för höga elpriser. Ordet för anförande går först till Åsa Westlund, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman, den extra ändringsbudget som vi debatterar nu är föranledd av Rysslands invasion av Ukraina. Därför tänkte jag faktiskt börja med att parafrasera Olof Palme. Man bör kalla saker och ting vid deras rätta namn. Det som nu pågår i Ukraina är en form av tortyr. Det man gör är att plåga människor, plåga en nation för att förutmjuka den, tvinga den till underkastelse inför maktspråk, och därför är bombningarna ett illdåd. Av det har vi många exempel i historien. Oradour, Lidice, Babi Yar, Treblinka, Srebrenica, där har våldet triumferat. Men eftervärldens dom har fallit hård över dem som har burit ansvaret. Tyvärr ser det ut som att vi kommer att behöva foga ytterligare städer till listan av städer som för alltid förknippas med illdåd. Butja, mars 2022. Ansvariga måste förstås ställas till svars för de allvarliga krigsförbrytelser som nu sker. Vårt budskap till alla och envar måste vara att vi ser. Vi kommer inte glömma, och vi kommer att ställa er till svars för det ni nu gör. Samtidigt så ska vi förstås fortsätta att stötta Ukraina, driva på för ytterligare sanktioner mot Ryssland och stärka Sverige. Herr talman, betänkandet som vi nu debatterar innehåller regeringens förslag till extra ändringsbudget för att stärka Sveriges militära förmåga och kompensera hushållen för höga elpriser till följd av Rysslands invasion. Förslaget innebär ökade utgifter med 2,9 miljarder kronor under 2022. För att stärka Sveriges försvarsförmåga föreslås en förstärkning av försvarsutgifterna med 2 miljarder kronor i år. Det är mycket pengar, men den riktigt stora ökningen ligger i att vi ökar de kommande försvarsutgifterna. Här ger vi beställningsbemyndiganden som redan nu innebär en ökning av försvarsutgifterna om totalt 30,9 miljarder kronor mellan 2023 och 2030. För att kompensera hushåll som drabbats av höga elpriser föreslås en förlängning av elpriskompensationen som beslutades om den 24 februari. Stödet kommer gå till hushåll i södra och mellersta Sverige, elprisområdena 3 och 4, och träffa alla som har en elförbrukning på 400 kWh eller mer under mars månad. Kompensationen ges efter förbrukning med lägst 100 kronor och högst 1000 kronor. Kostnaden för förslaget beräknas till totalt 920 miljoner kronor. Herr talman, betänkandet innehåller också utskottsmajoritetens förslag till åtgärder för att sänka priserna på bensin och diesel. Den ryska invasionen av Ukraina har lett till att världsmarknadspriset på olja ökat, vilket i sin tur har orsakat exceptionellt höga priser på drivmedel i Sverige. Vanligt folk har drabbats mycket hårt. Därför presenterade den socialdemokratiska regeringen ett omfattande åtgärdspaket för att möta effekterna för hushållen både på kort och lång sikt. I regeringens åtgärdspaket ingår bland annat ett förslag om att tillfälligt sänkt energiskatt på bensin och diesel till EU:s miniminivå. Det är en kraftfull och genomförbar åtgärd som det också finns bred enighet om i utskottet. Men utskottsmajoritetens förslag innehåller också andra delar som är svårare att genomföra, och när det gäller ett av förslagen dessutom har en väldigt osäker effekt. Ett av förslagen är att begära undantag inom EU för att helt kunna slopa energiskatten på bensin och diesel. Något som idag skulle strida mot EU:s energiskattedirektiv. Regeringens bedömning är att det blir svårt att få igenom det här på EU-nivå. Att ändra i direktivet kräver full enighet bland medlemsländerna, en i grunden viktig princip som Sverige traditionellt håller hårt i. Men regeringen har ändå drivit på för att komma fram i den här frågan. Inte minst har statsministern själv redan lyft frågan på Europeiska rådet, dock utan att få gehör.
Det kan förstås ändras, men för oss är det viktiga att stötta hushållen. Och därför är det angeläget att hushållen nu får tydliga besked. Kommer riksdagens övriga partier att stödja vårt förslag om att stötta hushållen för de höga drivmedelskostnaderna med 1 000 till 1 500 kronor per bil? Eller blir det inga pengar alls om EUs 27 medlemsländer inte kan komma överens? Det är besked som hårt pressade hushåll behöver få, och de förväntar sig nog att få det i dagens debatt. För oss socialdemokrater så är beskedet tydligt. Det viktiga är att hushållen får stöd, inte hur stödet utformas. Och därför har vi presenterat förslag som vi vet går att genomföra utan godkännande från övriga 26 EU-medlemsländer. I regeringens åtgärdspaket finns också förslag om att nivåerna för reduktionsplikten ska frysas för 2023 på 2022 års nivåer. Men utskottsmajoriteten vill se en minskning av nivåerna redan i år. En åtgärd som inte nödvändigtvis leder till lägre priser men riskerar att skada långsiktigheten för biodrivmedelsproducenterna. Avslutningsvis så föreslår utskottsmajoriteten att regeringen bör utreda ett system för att föra över risken för prischocker på bränsle från hushåll och företag till staten. Det är faktiskt ett häpnadsväckande förslag från partier som säger sig se fördelarna med marknadsekonomi. Det är liksom inte en slump att den typen av åtgärder brukar följas av varubrist och ransonering. Ett sådant förslag skulle i praktiken innebära prisregleringar eller subventioner som sätter prissignalerna på marknaden ur spel. Det innebär en risk för allvarliga ekonomiska konsekvenser som snedvriden konkurrens, brist på varor och ytterst en dämpning av investeringar och tillväxt. För staten skulle det innebära stora fluktuationer i offentliga utgifter som blir starkt beroende av prissättningen av olja på den internationella marknaden. Det går faktiskt emot den grundläggande principen att offentliga åtaganden ska prioriteras mot varandra för att skapa största möjliga nytta för vårt samhälle. Det betyder förmodligen också att stora belopp från svenska skattebetalare direkt eller indirekt kommer användas för att stödja oljebolag utomlands. En del av dem dessutom i Ryssland. Det här är inte seriös politik. Herr talman! Rysslands invasion av Ukraina drabbar först och främst den ukrainska befolkningen givetvis. Men kriget får effekter också i Europa och i Sverige. Och vi möter förstås bäst den här situationen, den här svåra tiden, tillsammans genom att stötta de som drabbas värst. Samtidigt så står vi inför stora ekonomiska osäkerheter. Inte minst riskerar de höga energipriserna att sprida sig till andra delar av ekonomin och leda till en högre inflation. Svensk ekonomi är fortfarande stark, men vi i den här salen har ett stort ansvar och det finns anledning att vara försiktiga. Åtgärderna mot de höga energipriserna måste vara välriktade och väl genomtänkta, annars riskerar vi att spä på inflationen ytterligare. Och vi måste också komma ihåg att ingen stat kommer att kunna kompensera sina invånare fullt ut för alla de konsekvenser som kriget innebär. Herr talman, kriget har inte gjort att klimatfrågan tappat sin betydelse. Klimathotet finns fortfarande kvar. Det är ett av skälen till att våra förslag på åtgärder inte enbart fokuserar på att sänka priset på drivmedel och därmed låsa fast oss i fossilberoendet. Istället vill vi vid sidan av vårt förslag om en tusenlapp till hushåll med bil också stötta de hushåll som har små ekonomiska marginaler och därför drabbas hårdast. Genom till exempel höjt bostadsbidrag för barnfamiljer och ett garantitillägg för landets sämst ställda pensionärer. Herr talman, nu så ska jag yrka bifall till propositionen och avslag på den punkt i betänkandet som handlar om pris. Alltså att man överför risken för höga priser till staten. Jag vet inte vilket nummer, men ni kan säkert reda ut det. Tack. Okej, tack. Det är då bifallsyrkande på reservation 4 av Åsa Westlund med flera SCMP. Kan det stämma? Ja. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Martin Ådahl, Centerpartiet. Varsågod. Herr talman. Det är svårt att inte sätta det vi nu diskuterar en blandning av viktiga förslag
i det perspektivet som vi alla drabbas av, ibland personligen, ibland via media, om den existentiella kamp faktiskt för friheten som Ukrainas folk nu genomgår. Ytterst måste vi faktiskt i det här läget tänka på vad vi gör för de mest utsatta. Vad vi gör, herr talman, för Ukrainas folk som kämpar för våra ideal och offrar ibland allt de har för att försvara vår frihet. Jag vill bara nämna det igen. Det är inte debattens ämne, men sanktionerna måste skärpas. Gasen måste stoppas. Mera vapen måste skickas. Och vi måste i det här läget lära oss allihopa att prioritera. I den här extensionsbudgeten är mitt parti mycket stolt över att stå bakom de föreslagna tillskotten av medel och ökade beställningsbemyndigande för att stärka Sveriges försvar. För att stärka förmågan på Gotland. För att anställa fler. För att anskaffa mer ammunition och drivmedel. Allt detta måste ju nu öka dramatiskt när vi till slut, så som vi länge önskat i vårt parti, önskat inleda vägen mot 2%, ett försvarsutgifter på 2% av BNP som möter upp det behovet vi har idag. Som Torbjörn Fälldin sa, nu handlar det faktiskt om att hålla gränsen i det nya säkerhetspolitiska läget. Vi börjar göra det nu. Mycket mer måste göras. Det här är svenska statens kärna. Tillsammans med välfärdens kärna, vård och omsorg, skola och åtgärderna för att få igång motorn igen i svensk ekonomi, få tillbaka jobben som vi förlorat, få ner arbetslösheten, säkra svensk livsmedelsförsörjning. Det här är grunduppdrag vi måste prioritera i det här läget. Apropå det, jag vet inte om vi kan, Det här har jag fått i min brevlåda. Du kommer att få elprisstöd på grund av vinterns höga elpriser. Du får 4 800 kronor i elprisstöd. Får jag och vårt hushåll. Det här är inte bra. Alla som tittar tror jag kan googla fram vad en riksdagsledamot, alla vi som sitter här vet vad en riksdagsledamot tjänar. Vi behöver inte, vi som sitter i riksdagen, 4 800 kronor elprisstöd. Bara för att det är klart, vi var helt för och vi stoppade inte det här förslaget som regeringen hade och som fick stöd i finansutskottet. Om att ge ett stöd till hushåll som fått extrema elräkningar. Men vi hade verkligen önskat att man kunnat enas om en modell som kanske riktat sig mot de höga skatterna på el och ett realistiskt förslag och inte de förslag som lades på bordet. Och vi hade kanske också önskat att det riktat sig mot de som har de minsta marginalerna och inte som det blev nu. Nu kan man inte alltid få som man vill i riksdagen. Bättre då att det sker någonting. Men vi måste återigen lära oss att prioritera. Och då också, när vi gör detta, så vet vi nu att det är 100 000-tals hushåll i Sverige som är beroende av direktverkande el. Och som får dessa högsta elräkningar. Och när vi lägger miljarder på att kompensera så hade det ju varit fint att lägga någonting på att erbjuda dem att byta till värmepumpar, till energibesparingar så att de hade kunnat få ner långsiktigt sina räkningar. Och samma gäller bränslet. Vi har nu en extrem situation, herr talman, i samband med invasion Rysslands illegala invasion av Ukraina, där bränslepriserna rusat och hushållen inte haft en chans att anpassa sig det. I synnerhet de som är beroende av bilen på landsbygden. Självklart måste vi lösa den situationen. Och vi önskade, precis som en samlad, precis som majoriteten här, att vi också hade med kraft kunnat driva undantag från miniminivån i EU:s energiskattedirektiv så att vi hade kunnat få ner under en tillfällig period som vi önskar åtminstone skulle vara 5 månader skatten på diesel och bensin. Men även här hade vi önskat att vi hade tänkt lite långsiktigare.
Vi måste ju nu öka vårt energioberoende. Vi måste öka produktionen av inhemsk grön energi. Och då hade vi önskat att vi kunnat få ett mer långsiktigt undantag från EU:s energiskattedirektiv för att ta bort skatten helt på inblandat biodrivmedel i olika former. Vi avvisar också, och här vill jag yrka på vår ena reservation i detta, förslaget om att halvera, att stoppa reduktionsplikten, som ni kallar, inblandningen av biodrivmedel. Det finns många anledningar till det. Vi vill ju verkligen göra allt för att minska priset vid pump, som är både realistiskt och klokt och går att genomföra. Men här är det dels så att det förslaget som har legat på bordet har varit orealistiskt att genomföra i praktiken. Då redan den inblandning av biodrivmedel som är bestämd för i år, den är redan gjord hos bolagen. Den är också mycket tveksamt om man med prissamarbeten mellan de olika producenterna av drivmedel som föreslås här kan få ner priset. Det är normalt sett när bensinbolag och drivmedelsbolag samarbetar brukar de tyvärr i Sverige driva upp priset. Man ser ofta hur de höjer samtidigt och sänker samtidigt på ett sätt som tyvärr ibland sätter en del av konkurrensen i lite tveksam dager. Och att stärka det samarbetet är inte alls bra. Så att vi har dels en situation där vi inte kan göra det här praktiskt och minska inblandningen av biodrivmedel. Dessutom är ju diesel så pass dyr nu att om man ersätter den inblandningen för biodrivmedlet istället för att ta bort biodrivmedlet sätter in diesel, så blir prisskillnaden så liten att effekten på priset blir inte särskilt stor. Men framförallt så sågar vi av den gren vi sitter på. Den långsiktiga produktionen av inhemskt biodrivmedel som precis håller på att växa fram med miljardinvesteringar som nu meddelas läggs på is. Den hotar att stoppas av det faktum att vi vill skära ner inblandningen av biodrivmedel. Och då kommer det fortsätta som det har gjort tidigt, så att nästan allting importeras och den inhemska produktionen som vi på andra sätt vill stödja inte blir av. Däremot så ska vi vara noggranna med reduktionsplikten på den kontrollstation som kommer att utvärdera. Vi har också sagt att vi tycker att det är viktigt att man pausar reduktionsplikten, herr talman, under nästa år i väntan på att vi kan gå vidare. Men vi ska inte ta bort den. Slutligen måste även jag säga någonting, tyvärr, även om vår reservation mot det här förslaget om prisreglering av drivmedel. Mycket märkligt att stå här i kammaren, herr talman, och argumentera mot ett förslag från partier som kallas borgerliga för marknadsekonomi, där man så uttryckligen talar om att staten ska ta över prissättningen på drivmedel. I praktiken, nu är det här som Tegnér hade sagt, både dunkelt skrivet och dunkelt sagt. Och vi får olika besked, herr talman, från opposition och olika delar av oppositionen. Vänsterpartiet säger en sak, Moderaterna en annan om den här utredningen. Men i botten, när man läser förslaget, så handlar det om en prisreglering på drivmedel. En sån planekonomisk prismodell har prövats i så många ekonomier, i så många tider och varenda gång till ett förödande resultat, i synnerhet för de mest utsatta. Det blir i slutändan skattebetalarna som tar över och står för bensinbolagens prismarginaler. Det blir köer, i slutändan kanske det också blir ransonering. Vi har levande exempel från oljeproducenter som Venezuela över hur illa det slutar när vi börjar utreda regleringar av prissättningen på drivmedel. Återigen, för att summera, många viktiga förslag. Låt oss göra dem här, låt oss göra dem nu för försvaret, för att hjälpa svensk landsbygd i den situation de har just nu med drivmedel, att hjälpa även svenska hushåll som drabbats av el. Men låt oss också kunna tänka längre, vara långsiktiga och inte låta det kortsiktiga ta över det helt centrala långsiktiga perspektivet när vi befinner oss i detta nya säkerhetspolitiska läge. Tack.
Tack. Ordet för anförande går till Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Varsågod. Herr talman, krigets fasor och bilderna på vad Putins arméer gjort mot oskyldiga fyller nyhetsflödet. Det är förfärliga bilder och berättelser som för alltid kommer att finnas på våra näthinnor. Brott som begås, som måste sonas och som inte får glömmas. Säkerhetsläget i Europa är helt förändrat med Putins invasion av Ukraina. Och vår del av världen kommer inte vara densamma som innan. Därför behöver Sverige nu stärka sitt försvar snabbare än vad vi såg innan invasionen. Och vi står bakom det som nu görs från Miljöpartiets sida. Vi ser också att stora satsningar måste göras på det civila försvaret. Och vi är väldigt glada över att vi också fick regeringen och de andra partiernas gehör för att göra mer också här. Förutom att stärka oss själva så måste vi stoppa Putin. Vi måste använda de till buds stående medel som finns med skärpta sanktioner där det spelar roll. Om inte Putin var beroende av att vi köper hans olja och gas hade han redan strypt exporten på samma sätt som han trixade med gasleveranserna för att höja elpriserna i Europa. Att Putin behöver de pengar som vi varje dag betalar för hans fossila drivmedel. Det bevisar att det är där det skulle göra skillnad om vi satte in sanktioner. Att då istället fortsätta köpa hans olja och gas och fylla hans krigskassa med mer och mer pengar och dessutom, som den här kammaren nu vill, sänka priset på ryskt drivmedel i Sverige. Det går inte ihop. Men det är det som det här förslaget som nu ligger på riksdagens bord innebär. Herr talman, häromdagen fick vi också en ny rapport från FN:s klimatpanel IPCC. Det är det organ som är satt att sammanfatta och bedöma vetenskapen relaterad till den globala uppvärmningen, och deras budskap är kristallklart. Läget är akut och utsläppen fortsätter att öka. Det är ohållbart. Vi befinner oss i ett klimatnödläge. Nu måste utsläppen minska drastiskt och tiden är knapp. Vi har inte många år på oss. Just samma vecka som denna rapport släppts och läget ännu en gång konstateras vara akut, så står vi med dagens förslag. Inte som man kanske skulle kunnat tro, förslag om drastiska åtgärder för att få ner utsläppen snabbt. Nej, istället är det förslag som alla riksdagspartier utom Miljöpartiet ställt sig bakom om att sänka priset på utsläpp av just de föroreningar som vi måste minska om vi ska klara av att stoppa den här skenande klimatkrisen. Hur är det möjligt? Den enda förklaringen som jag kan se är att inget annat parti egentligen bryr sig om klimatfrågan. Inte när det gäller.
Att de går ifrån att förneka klimatförändringarna till att tycka att det ska lösas av någon annan gång, någon annanstans. Då kommer det inte att ske. Vi måste få ner också våra egna utsläpp. Ingen annan kommer att minska dem åt oss. Och Sverige har också bra förutsättningar att göra det. Möjligheterna finns. Vi har mycket kust för att bygga ut havsbaserad vindkraft, mer solkraft från alla Sveriges tak, biobränsle på allt från restprodukterna i jord- och skogsbruket till matavfall med mera. Vi behöver bara sätta igång. Tryck på startknappen för de där 71 terawattimmarna vindkraft som Moderaterna har stoppat runt om i Sveriges kommuner. Och gör det nu så att vi kan konkurrera ut den ryska energin också i Europa. Energisolidaritet och klimatomställning. Allt detta blir svårare och mindre konkurrenskraftigt om partierna i Sveriges riksdag istället för att tävla om att bli kvitt Putins olja och gas tävlar om att sänka priset på den vid pump. Och det är en kostsam politik. Att inte agera mot klimatförändringarna kommer att kosta oändligt mycket mer, både i pengar och mänskligt lidande. För vi ser hur både torka med förlorade skördar eller stora bränder, kraftiga regn som slår ner och dödar både djur och växter och översvämningar som sveper med sig människor, hus, vägar som förstör allt i sin väg. Vi har sett det i Afrika söder om Sahara i många år nu. Och vi ser det i Kalifornien och runt om i Europa, inte minst i Tyskland förra sommaren. Men det kanske de andra partierna helst vill glömma idag. Men det försvinner inte. För att en svensk riksdagsmajoritet sticker huvudet i sanden. Herr talman, de svenska hushållen då? Ska de inte få hjälp att klara de skenande utgifterna för elen, de nödvändiga transporterna och maten? Jo, det tycker vi i Miljöpartiet är självklart. Och därför har vi också föreslagit ett eget kraftfullt paket som stöd. Och det paketet riktar sig faktiskt till de hushåll som har det allra svårast att klara de stigande priserna. Och det ger också valfrihet hur de vill använda pengarna bäst. Det är inte bara bidrag till de som använder de mest ohållbara bränslena. Och i vårt förslag ligger mer pengar till de som bor i glesbygd, både som ett engångsbidrag men också som sänkt skatt. Det skulle ge upp till 4 000 kronor mer per person och år. Vi föreslår tillfälligt halverad moms på livsmedel under 6 månader. För priserna på mat kommer att öka mycket framöver. Och halverad moms motverkar ökade utgifter som många hushåll kommer att ha. Och vi vill också ha riktade stöd till kollektivtrafiken. Högre elbilsbonus till dem på landsbygden. Men också mer till dem som har de allra minsta marginalerna. Studenterna, pensionärerna, de som lever på existensminimum. Och det här är ett kraftfullt paket som skulle ge mer trygghet och frihet för alla. Ni som är oroliga nu i dessa tider, också för er ekonomi. Men som alltså både regeringen och alla övriga riksdagspartier säger nej till. Jag hoppas verkligen att vi snart ser en annan inriktning på politiken för klimatet. Klimatförändringarna är vårt största säkerhetspolitiska hot utöver det krig som nu förs. Och IPCC-rapporten konstaterar att det går att hejda de skenande klimatförändringarna om vi vill, men då måste vi agera tillsammans nu. Och att Sverige istället väljer att uppmuntra utsläpp och dessutom sänker priset även på Putins olja, det är rent ut sagt under all kritik. Vi måste göra mer och inte mindre. Herr talman, jag yrkar bifall till våra reservationer 1, 2, 3 och 4. Tack. Ordet för anförande går till Elisabeth Svantesson, Moderaterna. Varsågod.
Herr talman, jag vill börja med att yrka bifall till betänkandet. Är det någonting som vi har blivit påminda om de senaste åren, men som har blivit smärtsamt tydligt de senaste månaderna, så är det att vi inte kan ta någonting för givet. Inte minst vad gäller fred och frihet i vårt närområde. Sedan Rysslands invasion av Ukraina befinner vi oss i ett helt nytt läge i Sverige, i Europa och i världen. Och i dagarna har vi alla sett fruktansvärda bilder på massgravar i ukrainska städer där ryska trupper nyligen dragit fram. Och en bild som särskilt etsar sig fast på min näthinna är en bild av en hand som sticker upp ur sanden, ur smutsen. En hand som nyss har greppat en nyckelknippa för att någon hade tänkt att ta sig till ett hem som nu sannolikt också är förstört av ryska trupper. Putin, herr talman, ska ställas till svars för sina handlingar. Och Sverige ska ge all stöd vi kan till Ukraina. Därför att Ukrainas sak är också vår. Det som händer nu påminner oss också om en stats allra viktigaste uppgift. Och det är att skydda sina medborgare från yttre hot vid landets gränser. Men också att man som medborgare kan känna sig trygg inom landets gränser. Det är därför, herr talman, som Sverige behöver anpassa sin beredskap för en ny tid. Det här är en osäker tid som kräver handlingskraft. Försvaret måste vara starkt och väl rustat för den nya verklighet som vi lever i. Och det är därför vår försvarsförmåga behöver börja stärkas redan i år. För det land som inte kan försvara sig kan vilken dag som helst förlora sin frihet. Och tryggheten, friheten måste få kosta. Att investera i frihet och trygghet kan aldrig kompromissas bort. Och den som vill angripa Sverige, som ens tänker den tanken, ska veta att på den här sidan av Östersjön kommer man möta ett starkt försvar. Säkerhetsläget kräver förstärkningar av försvaret både på kort och lång sikt. Och därför är jag väldigt glad att alla riksdagens partier nu samlas kring tillskott till försvaret redan under det här året. Det är en viktig signal och det är en styrka för oss som parlament. Faktum är att hade Moderaterna och delar av den övriga oppositionen inte drivit på den här frågan så hade det inte blivit några nya extra pengar. När vi lyfte frågan Moderaterna om att kalla in försvarsberedningen så ville regeringen inte det. När regeringen väl ändå blev pressad att kalla in den så var utgångspunkten om att det skulle bara handla om att tidigare lägga redan beslutade åtgärder och inte skjuta till nya. Men nu ser vi ändå en enig riksdag efter segdragna förhandlingar där vi från början sa att vi behöver se 3 miljarder ändå kom till 2,8 miljarder som vi fattar om beslut här idag. Och jag är glad, uppriktigt glad, att vi har kunnat enas kring dessa. Det är också viktigt, herr talman, att satsningarna på försvaret fortsätter. Vi moderater vill se att målet om 2% av BNP uppnås redan 2025. Vi har inte tid att vänta 10-15 år på att fortsätta stärka det svenska försvaret. Och för att bara säga det kanske uppenbara, men jag vill ändå ha det sagt. När Socialdemokraterna pratar om att fortsätta satsa på statens kärnområde, nämligen försvaret, så behövs det ingen ny beredskapsskatt. Det handlar om 30 miljarder att belasta svenska hushåll med 30 miljarder i en tid när man redan går på knäna och många upplever att djupa hål grävs i plånböckerna. Så är inte det vägen framåt. Men på tal om att gröpa djupa hål i hushållens plånböcker så kan jag konstatera att det har blivit dyrt att vara svensk. Inte minst att vara svensk och beroende av bilen för att klara sin vardag. Som väldigt många människor i Sveriges avlånga land är. Men vet ni vad? Det är ju ingen naturlag. I mångt och mycket så är det faktiskt ett resultat av politiska beslut. Socialdemokraterna och Miljöpartiet har år efter år höjt skatten på bensin och diesel. Och det är faktiskt inga Putinpriser som vi nu pratar om. Det är Dambergpriser eller Magdalena Anderssonpriser för all del. Redan innan kriget hade Sverige nämligen världens högsta dieselpris. Och nu ser vi återigen då nya rekord efter Rysslands invasion av Ukraina. Det är därför som Moderaterna,
också i samstämmighet med flera andra partier, samlat majoritet för att nu få ner priset vid pump med 5 kronor. Det här måste ske snabbt, för nuläget är verkligen inte hållbart. Vi har kommit till en punkt där människor säger upp sig från jobbet för att pendlingen har blivit för dyr. Vi har kommit till en punkt där det inte längre alltid lönar sig för en del bönder att så inför sommarsäsongen. Vi har kommit till en punkt där taxiföretagare som var hårt drabbad under pandemin inte längre vet om de kommer att klara även den här krisen. Och till en punkt där åkeriägare närmar sig konkurser. Och det här har lett bland annat till att tomatpriset var uppe i 80 kronor kilot bara för några veckor sedan. Allt beroende på höga transportkostnader och på grund av dieselpriset. Herr talman, det vi ska fatta beslut om idag är ett beslut i 3 steg. Det första handlar om att vi sänker skatten från 1 maj. Drivmedelsskatten sänks både därför att den budget som nu gäller och som Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna la på bordet i höstas sänker den med 50 öre. Men dessutom för att vi nu sänker priset till EUs miniminivå. Detta gör alltså 1 krona och 80 öre redan 1 maj. Det andra delen i beslutet, det handlar om att regeringen nu måste kliva ner från läktaren och börja vara aktiva i EU. Bara för att ha sagt att en statsminister nämner detta på ett europeiskt råd betyder alltså inte att man är aktiv. Nu måste regeringen lämna in en ansökan till kommissionen om att undantas från energiskattedirektivet. Det här har man alltså inte ens börjat med. Men det går, bara för att ha sagt, många andra länder gör mycket tillsammans med kommissionen nu för att underlätta för deras länders hushåll. Det borde också den här svenska socialdemokratiska regeringen göra. För det tredje handlar det också om att regeringen nu får ett tydligt uppdrag att se över reduktionsplikten innevarande år. Det kan leda till ungefär 2 kronor sänkning vid pump. Det är bara Centerpartiet och Miljöpartiet som är emot detta beslut. Och jag vill tacka er övriga för att ni ställer er bakom det. Och jag vill särskilt tacka Vänsterpartiet som har varit väldigt konstruktiva under hela den här processen. Herr talman, det är alltså ingen naturlag att priset på diesel och bensin är så här högt. Det går att göra någonting åt. Och varför gör vi detta? För att underlätta för människor i människors vardag. För att underlätta för alla de män och kvinnor runt om i Sverige som är helt beroende av bilen. Men också för alla de företag som drabbas hårt när priset har stigit. Så, Moderaterna kommer att fortsätta vara en blåslampa slutligen för att hålla tempot upp i det här arbetet. Därför att priserna vid pump måste ner, och de måste ner med 5 kronor. Tack. Tack. På Elisabeth Svantessons anförande har Martin Ådahl, Centerpartiet, Åsa Westlund, Socialdemokraterna och Annika Hirvonen, Miljöpartiet, begärt replik. Varsågod. Först Martin Ådahl, Centerpartiet. Tack, herr talman. Egentligen så finns det så mycket. Jag håller med om det Elisabeth Svantesson har sagt, att det känns tråkigt att behöva begära replik. Jag håller med om vår gemensamma kamp för att stärka det svenska försvaret. Jag håller med om behovet av att kraftfullt sänka skatterna tillfälligt för att möta den här prischocken på bränsle som är nu. Jag håller med om behovet av, som vi också jobbar med i andra sammanhang, att hjälpa Sveriges bönder för att stärka svensk livsmedelsproduktion som nämndes här. Men anledningen till att begära replik är ju det oerhört märkliga att Moderaterna har gjort upp med Vänsterpartiet om en utredning som nu måste genomföras om att reglera priset på bensin och diesel. Eller som det uttrycks, överföra ansvaret från hushåll och företag till staten. Jag tror inte Nicolás Maduro i Venezuela kunnat uttrycka det bättre.
om hur man gör när man låter planekonomin och staten ta över regleringen av priser där vi inte alls vill ha det. Inte vi alls vill ha reglering, ransonering, utan för det alltid leder till dåliga utfall. Jag vill framförallt också höra Moderaternas beskrivning av vad det här överföra ansvaret från hushåll och företag till, ansvaret från hushåll och företag till staten för priset på drivmedel betyder. För att det ska vara intressant också att veta vad Vänsterpartiet kommer att svara på motsvarande fråga. Tack, Elisabeth Svantesson, Moderaterna. Tack, herr talman. Ja, man behöver ju aldrig vara tvingad att ta replik om man inte vill, men det får Martin Åhlad så gärna göra. Bara för att ha det sagt. Alltså, jag tror inte att så många som ser på det här och lyssnar på det här tänker att Moderaterna nu ska bli en del av Venezuelas liksom, planpolitik med köer till bensinmackar som Martin. Det faller ju alltså på sin egen orimlighet. Det vi säger är att nästa kris, det kan uppkomma igen med en utbudschock. Finns det möjlighet? Man behöver titta på en modell. Finns det möjlighet där jag ser via skatten man mycket snabbare än i den här krisen kan hantera en sådan? Det är det enkla svaret. Ingenting annat. Jag tycker det är betydligt mycket märkligare. Det är ju varför Centerpartiet idag tillsammans med Miljöpartiet reserverar sig i frågan om reduktionsplikten. Det förslag som vi nu fattar beslut om. Jag har ju då till skillnad från mot Martin Åhlad samtalat med bränslebolagen om den här frågan. Och det vi nu ska fatta beslut om innebär ju till exempel för lantbruket en lättnad på 800 miljoner kronor. Varför är man så emot att innevarande år dra ner lite takten på reduktionsplikten för att underlätta för lantbrukare, för kvinnor och män runt om i Sverige på landsbygd och i runt storstäderna som är beroende av sin bil? Det är många som är det. Jag kan inte förstå varför det är konkreta beslutet som vi nu fattar. För det här är ett konkret beslut. Det andra handlar om en utredning att se över en modell som underlättar. Varför röstar Centerpartiet idag nej till det? Tack, Martin Ådahl. Ja, jag har fortfarande det så där. Ibland är man ju tvungen att ta de här replikskiftena för att det är ju jättemärkligt. Du beskriver någon slags, eller ursäkta mig, Elisabeth Svantesson pratar här, herr talman, om att vi kan sänka skatten igen om det blir nya kriser. Men det ni har överens om med Vänsterpartiet och som vi nu måste utreda, det är ju om att överföra ansvaret för priserna på bensin och diesel från hushåll och företag till staten. Och jag vill fortfarande förklara, vad betyder det här med att överföra ansvaret till staten? Det talar ju sitt ganska tydliga språk. Sen när det gäller reduktionsplikten. Vad exakt har, vi har ju också pratat med Jesper, men exakt vad har de lovat er? Har de lovat att de tillsammans ska sänka priset i år? Vi vet att biodrivmedel och diesel kostar mycket likartat nu. Tar man bort biodrivmedlet, då förstör man för framtiden för inhemsk biodrivmedelsproduktion i det här landet. När vi, Sveriges gröna näringar, behöver producera eget drivmedel för vårt oberoende. För att inte öka beroendet av främmande makts produktion av fossila drivmedel. Utan vi behöver minska det beroendet och producera mer eget. Men vad är det då drivmedelsbolagen har lovat er? Med tanke på att det kostar mycket likartat med biodrivmedel och de höga dieselpriserna idag. Vad är det för prissänkningar de ska kunna, är det någon slags samarbete de ska ha mellan sig för att nå det? Jag förstår inte hur ni i den här diskussionen om reduktionsplikten lovar saker som ingen kan hålla. Och då får löften som inte kan ges. Men det vi vet är att tar vi bort inblandningen, då vinner vi mycket lite på priset och vi förlorar oerhört mycket när det gäller möjligheten till framtida svensk grön inhemsk produktion av drivmedel. Tack. Slutreplik, Elisabeth Svantesson, Moderaterna. Tack, herr talman. Och vad vi gör just här idag är ju att staten tar ett ansvar för att underlätta för hushållen. Med det beslut vi nu fattar kommer priset vid pump att bli lägre. Staten får minskade skatteintäkter. Det är att ta ansvar. Det är att ta ansvar för en situation som helt har spårat ut för så många människor runt om i Sverige. Var det första. Det andra när det gäller reduktionsplikten, herr talman, så får ju Martin Ådahl som att låta att nu kommer reduktionsplikten att upphöra. Nej, men de beslut som Martin Ådahl och andra partier, där vi också från början var med, har beslutat om, har ju fått helt orimliga konsekvenser. Då tar vi ansvar, Moderaterna tar ansvar och säger att det här måste ses över på sikt. Men här och nu så behöver vi också göra någonting åt priset. Det är möjligt att göra. Fullt möjligt att innevarande år
utan att bli för teknisk, herr talman, se till att bolagen exempelvis skjuter en del av sina marginaler till nästa år. Att Martin Ådahl inte förstår det, det är upp till Martin Ådahl. Men det är fullt möjligt att göra. Och jag bara konstaterar att Centerpartiet inte vill röra reduktionsplikten innevarande år, trots att det har fått helt orimliga konsekvenser för män och kvinnor, företagare, lantbrukare, åkeriägare, taxiägare runt om i landet. Tack, herr talman. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Åsa Westlund, Socialdemokraterna. Varsågod. Så här kort är han inte. Tack, herr talman. Moderaterna säger sig värna de hushåll som nu har det tufft när bränslepriserna har gått upp. Och det är ju välkommet och bra. Men då krävs det också tydliga besked till hushållen. Vårt socialdemokratiska besked är att vi öppnar för olika förslag för att lösa den här situationen. Det viktiga är att hushållen får stöd i den här tuffa situationen. Och därför är vi öppna både för att stödja ert förslag men också att gå vidare med vårt förslag. Min fråga är förstås om ni är lika öppna eller om det är liksom att sänka skatten som egentligen är det viktiga här eller om det är hushållens situation. Om Moderaternas förslag om att sänka skatten ytterligare som bland annat kräver godkännande från 26 andra EU-länder inte visar sig genomförbart i närtid, är Moderaterna då beredda att stödja vårt förslag på stödpaket med bland annat upp till 1500 kronor till hushåll med bil? Tack, herr talman. Tack, Elisabeth Svantesson, Moderaterna. Tack, herr talman, och tack för frågan, Åsa Westlund. Ja, det intressanta är ju vad vi har att ta ställning till. Till skillnad mot för Socialdemokraterna så håller bara inte Moderaterna pressträffar och pratar om att vända på varje sten. Vi vänder på varje sten och vi lägger konkreta förslag här i riksdagen som idag hela kammaren ska rösta om. Åsa Westlund stödjer ju i stort de förslagen. Det uppskattar jag. Men vi har ju alltså inget förslag för någon regering på de här tusenlappen på olika för bilen. Det finns ju inget sådant förslag. Vi har ju ingenting att ta ställningen än. Vi får återkomma när vi ser om Socialdemokraterna lyckas få fram något förslag om stöd till alla bilägare. Sen tycker jag inte att det är ett genomtänkt förslag, det jag har hört. Men låt oss se när det kommer. Det känns ju kanske mer rakt och rent att sänka skatten så alla som är beroende av bilen också får en lättnad. Och när det gäller, herr talman, när det gäller diskussionen i Europa, jag låt mig också vara tydlig. För det första så uppfattar jag nu, vad jag kan se på det här betänkandet, att Socialdemokraterna stödjer ju det förslaget. Det är bra att veta att det krävs alltså aktivitet och engagemang för Sveriges bästa om man ska vinna gehör i EU. Det pågår en diskussion bland många EU-länder tillsammans med kommissionen nu och olika länder gör på olika sätt. Men för att överhuvudtaget få den här frågan framåt så måste man alltså lämna in en skrivelse till kommissionen. Det har alltså regeringen inte gjort. Därifrån kan man ta en diskussion och inte med statsministrarna, utan det handlar ju om Ekofin. Det är så det går till. Men det steget har ju regeringen inte gjort. Allt är ju bara omöjligt. Från början var det omöjligt att sänka skatterna. Det är omöjligt att göra någonting i EU. Jag tror ju inte det. Jag tror att det är fullt möjligt. Och låt mig ha sagt, skulle regeringen misslyckas med det här uppdraget? Därför man verkar ju ganska tillbakalutad. Då kan man ju se vad andra länder gör för att sänka priset vid pump ytterligare. Tack, Åsa Westlund. Tack så mycket, herr talman. Ja, det var väl tydligt att Moderaterna då inte är beredda att ge hushållen besked om de kommer få stöd eller inte. Det är alltså viktigare för er hur stödet utformas än att stödet till hushållen alls blir av. Och jag förstår att det är jätteskönt som moderater får kampanja på sänkt skatt och sen kunna skylla på regeringen för att det inte blir så. Men om man presenterar ogenomförbara eller i alla fall väldigt svåra förslag, vi lovar att göra vårt bästa. Jag är helt övertygad om att kritiken hade varit gigantisk om inte statsministern hade tagit upp den här frågan på Europeiska rådets möte. Nu får ni det att framstå som att det är löjligt nästan. Jag är helt övertygad om att det hade låtit annorlunda om hon inte hade gjort detta. Vi presenterar genomförbara förslag. Och för konsumenterna nu så är det ju viktigt att veta, vad har de i plånboken? Vad har de att röra sig med framöver? Vårt förslag ger ju faktiskt mer till de allra flesta hushåll. Samtidigt som det inte kräver någon EU-lagstiftning.
Så om man värnar om hushållen som har det tufft så borde det vara lätt att svara ja på den här frågan. Men jag ställer den igen. Om ett förslag inte visar sig genomförbart i närtid trots regeringens aktiva insatser, är ni då beredda att stödja vårt förslag på stödpaket med bland annat upp till 1500 kronor till hushåll med bil? Ja eller nej? Tack. Tack. Slutreplik Elisabeth Svantesson. Tack fru talman. Det är problematiskt när man skriver sina talepunkter innan man lyssnar på vad jag säger. Varför har det sagt 1000 kronor per bil? Jag vet inte när Åsa Westlund tankade sin bil senast, men det är såklart att det är ungefär en tank för väldigt många människor. Inte skatten. Att sänka skatten med 5 kronor eller sänka priset vid pump med 5 kronor gör ju väldigt mycket för den som är beroende av bilen. Vi får ta ställning till Socialdemokraternas förslag om och när det kommer. Men ja, det finns ju också en skillnad mellan Åsa Westlund och mig när det gäller syn på skatter och bidrag. Jag tycker det är bättre att man sänker skatten istället för att man har så höga skatter som man måste ge bidrag till människor för att betala skatten. Det är ju en principiell skillnad. Men i grund och botten, 5 kronor vid pump är möjligt att genomföra. Nu tar vi det här beslutet. En enig riksdag eller en stor majoritet av riksdagen står bakom detta. Om regeringen misslyckas med det så tycker jag man ska göra allt man kan för att få ner priset vid pump med 5 kronor som andra länder gör. Ett tips. Titta på vad Tyskland nu gör. Titta på vad Frankrike nu gör. Och titta på vad Spanien nu gör. Man kan alltså åstadkomma prissänkning vid pump. Jag bryr mig om svenska hushåll och vill att alla som är beroende av bilen idag också ska få en lättnad. Med Åsa Westlunds förslag kan jag bara konstatera att även den som inte använder sin bil kommer att få en lättnad. Tack, herr talman. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Varsågod. Herr talman, det är chockerande att samtidigt som IPCC, FNs klimatpanel, precis har presenterat den senaste rapporten som visar att vi nu är i ett klimatnödläge och samtidigt som Ukrainas president Volodymyr Zelensky vädjade till oss i riksdagens kammare no more barrels of Russian oil, så väljer Moderaterna att in i det sista försvara det fossila bränslet i Sverige. De förslag som Moderaterna nu kämpat för och som en kammare idag kommer ställa sig bakom om att sänka priset på ryska fossila drivmedel i Sverige, stoppa utfasningen av fossilt och förhindra den viktigaste reformen för svensk klimatomställning, det vill säga bränslebytet, reduktionsplikten, som just handlar om att göra Sverige mindre beroende av diktaturers och Putins olja. Herr talman, jag förstår inte hur Moderaterna får ihop det. Samtidigt går det ju i linje med Moderaternas vurm även för den fossila gasen. Moderaterna och flera andra partier kämpade ju för att i EU:s taxonomi klassa också fossilgasen som hållbar. Och när vi ville fasa ut subventionerna av fossilgas i det svenska värmesystemet, då sa Moderaterna nej och gjorde allt för att förhindra detta. Herr talman, jag får inte ihop det på något annat sätt som att, än att Moderaterna är Sveriges starkaste förkämpe för den fossila energin, också Putins fossila energi i Sverige. Tack, Elisabeth Svantesson. Tack, herr talman. Det är fel på så många punkter så jag vet inte var jag ska börja riktigt. Det är väl bra att gå tillbaka till EU-parlamentet och se både där och här att vi har aldrig tyckt att gasen ska vara en del av taxonomin. Bara för att börja där. Låt mig också säga att min bild är att vi inte använder rysk olja nu i drivmedel. Utan man har ju alltså slutat att handla. Annika Hirvonen kanske har andra informationer, men jag uppfattar att det är rätt så fel information. Men Annika Hirvonen börjar med att det är många saker som är chockerande. Låt mig säga vad jag tycker är chockerande. Det är att Miljöpartiet under 7,5 år regering la ner 4 kärnkraftsreaktorer
så att vi nu är beroende av att under kalla dagar bränna 140 000 liter olja för att klara energiförsörjningen per dag. Det tycker jag är chockerande. Det är också chockerande att Miljöpartiet inte verkar förstå hur människors situation är runt om i landet. Undersköterskan som måste ta sig till jobbet för att jobba natt måste ta bilen. 3-4 mil, enkel väg. Det är många som har det så. Inte en hög lön, men nu knappt har råd att ha kvar jobbet för det har blivit så dyrt att tanka. Det är också chockerande att man tänker att för att vi sänker priset i pump under några månader, det kanske då kan gå från 24 till 19 kronor för diesel, att Miljöpartiet tycker att det här är väldigt billigt nu för människor att tanka. Det tycker jag är chockerande. Att ett parti som under sina 7,5 år regeringen inte lyckas egentligen pressa ner utsläppen i den takt vi skulle behöva, vill nu attackera andra partier som försöker både genom den budgeten vi la, en historisk klimat- och miljöbudget, samtidigt som vi också vill underlätta för människor i mycket, mycket svår tid. Att man inte kan se det, den här ekvationen, det tycker jag är chockerande. Tack, Annika Hirvonen. Herr talman, det som många inte kan se är ju att det går att stödja hushållen utan att subventionera Putins olja. För nej, Sverige har fortfarande inte infört ett stopp på import från fossil energi från Ryssland. Tack vare Hamnarbetarförbundets modiga blockad så påverkas nu importen. Men det som Moderaterna och övriga partier här i kammaren har sagt nej till, det är ju att stödja hushållen med direkta stöd, 4 000 kronor mer i månaden för de som bor på landsbygden, halverad matmoms och också stöd till garantipensionärer och studenter som kanske inte har råd med en bil från första början. Vi i Miljöpartiet har visat att det går att förena klimatomställning och stöd till de mest utsatta. Men Moderaterna säger gång på gång nej. Och det är tydligt, herr talman, att Moderaterna på ett område, på energiområdet, vill gå mot planekonomi. Man förnekar att kärnkraftens ägare visste vad de gjorde när de satsade sina pengar på förnybart, på vindkraft, istället för mycket dyrare reformer i sina gamla kärnkraftsverk. Moderaterna anstränger ju sig ute i kommunerna och har sagt nej, tryckt på röd knapp för 71 terawattimmar vind som vi i Sverige skulle kunna exportera ut till kontinenten, till de länder i Europa som är mycket mer beroende av fossil energi. Sveriges klimatpolitiska råd lämnade nyligen en rapport där de visade att Miljöpartiets reformer med reduktionsplikten och med andra satsningar nu gör att vi går sakta i rätt riktning. Det sätter Moderaterna stopp för. Tack. Slutreplik. Elisabeth Svantesson, Moderaterna. Tack, herr talman. Ja, saker blir ju inte mer sanna för att man upprepar dem. Idag fattar vi beslut om kortsiktiga lösningar för att kunna underlätta för hushållen och företag. Vi behöver självklart också i den här kammaren landa i energipolitik som skapar långsiktig hållbarhet när vi får ner utsläppen. Vägen för att göra det handlar ju inte om att lägga ner resterande kärnkraftverk och bara ha vindkraft. Det kommer alltså inte gå av flera skäl. Det blåser inte jämnt, men vi klarar heller inte av den överföringen. Alltså hela systemet skulle kollapsa om vi bara hade vindkraft. Sverige behöver för att klara elektrifiering, för att klara omställning, mer el. Ungefär dubbelt så mycket el på 20 år som idag. Hur ska Sverige få dubbelt så mycket el? Med en mix. Där vindkraften är en del, vattenkraften är en annan. Och kärnkraften kommer att behöva vara en mycket, mycket stor del och viktig del om vi ska klara omställning, elektrifiering och få ner våra utsläpp. Det är en annan debatt, herr talman. Idag debatterar vi hur vi ska underlätta här och nu för företag och hushåll som är hårt drabbade. Tack. Tack. Därmed var det här replikskiftet avslutat, liksom samtliga replikskiften med anledning av Elisabeth Svantessons anförande. Vi återgår till talarlistan. Charlotte Kvensel, Sverigedemokraterna, har ordet för anförande. Varsågod.
Tack för ordet, herr talman. Idag är vi överens om att skjuta till extra pengar till försvaret. Och det är efterlängtat. Men det är olyckligt att ett krig i Europa ska behövas för att övriga partier ska vakna. Satsningen på försvaret borde ha skett långt tidigare. Och kanske hade vi inte behövt att snabbrusta om inte tidigare regeringar ansett att försvaret var öppet för plundring. Göran Persson, före detta socialdemokratisk statsminister, är stolt över att ha halverat vårt ursprungliga försvar. Persson angav avsaknaden av framtida hot mot Sverige som skäl för nedmonteringen. Fredrik Reinfeldt sa så sent som 2013 i rollen som statsminister i alliansregeringen att försvaret är ett särintresse och det inte finns inget hot mot Sverige. Han följde upp det med att alla partier utom SD var överens i riksdagen. Därefter ondgjorde han sig över att Sverigedemokraterna ville öka anslaget till försvaret. Och det stämmer. Sverigedemokraterna har sedan vi kom in i riksdagen 2010 upprepat budgeterat mer till försvaret än vad regeringen har gjort. Vi har också varit tydliga med varför vi har velat rösta upp Sveriges försvar. Jimmy Åkesson har i denna talarstol pekat på hotet från Ryssland som anledning till att Sverigedemokraterna hela tiden velat rusta försvaret. Men med det sagt verkar det som att samtliga partier nu är överens om att bygga upp ett starkt försvar. Och det är både nödvändigt och rätt. Propositionen idag innehåller också en riktad kompensation till extremt höga elpriser under mars för hushåll i södra Sverige. Vi står bakom denna satsning, men vi påminner om att tiden går fort och att vi snart har en kylig vinter igen. Allt pekar på extrema elpriser även under kommande vinter. I betänkandet finns flera utskottsinitiativ. Sverige har ett av världens dyraste bensin- och dieselpriser. Och detta var ett faktum redan innan Ryssland drev upp priserna ännu mer. Regeringen har markant ökat såväl bränsleskatter som fordonsskatter under åren. Därför har flera partier i finansutskottet drivit fram ett beslut om att vi ska ha EU:s lägsta energiskatt i 5 år. Utskottet ger också regeringen i uppdrag att med alla medel arbeta för ett undantag från EU-lagstiftningen för att helt kunna ta bort energiskatten på bränsle under 3 månader. Reduktionsplikten, det vill säga drivmedelsleverantörernas krav att blanda in fossilfri bränsle i bensin och diesel, driver upp priserna. Utskottet ger därför regeringen i uppdrag att tillsammans med drivmedelsleverantörerna arbeta fram en tillfällig prislättnad. Dessa sammanlagda initiativ borde leda till att priser på bensin och diesel sjunker med minst 5 kronor per liter vid pump. Regeringen pekar i propositionen på Rysslands invasion av Ukraina som orsaken till de höga elpriserna. Ryssland och Putin är skyldiga till mycket. Men orsaken till de höga elpriserna är dåligt förd politik, både här i Sverige och i många EU-länder. När det gäller gaspriserna på kontinenten är det Tyskland som har ett stort ansvar för dagens situation. I början på 2010-talet togs politiska beslut att avveckla kärnkraften. Tyskland bestämde sig för att ersätta förlorad el från kärnkraft med vindkraft och fossil gas från Ryssland. Fler EU-länder än Tyskland har också gjort sig oerhört beroende av Putins gas. Till och med efter Rysslands annektering av Krim 2014 har dessa länder
fortsatt att öka på inköpen av rysk gas. Resultatet av denna strategi ser vi idag. Med skenande gaspriser och ett EU som inte förmår att stoppa gasleveranserna utan att riskera en ekonomisk härdsmälta. Men den ryska björnen i rummet måste ändå vara den gashandel som bland annat Tyskland, Ungern och Italien ägnat sig åt under åratal. Som bidragit till att bygga upp Putins krigskassa. Och genom att man fortsätter gasköpen, trots Rysslands krig mot Ukraina, bidrar EU-länder aktivt till att finansiera och fylla på den ryska krigskassan. Den svenska anledningen till de skenande elpriserna i södra Sverige är att kärnkraftsreaktorer har stängts ner. Det är naivt att fasa ut ren kärnkraft för att i efterhand försöka ersätta bortfallet med väderberoende vindkraft och solenergi. Sverige behöver en bas bestående av kärnkraft för att stå emot skenande elpriser samt kunna tillhandahålla tillräckligt med el till bra priser. Många andra länder anser att kärnkraften är en förutsättning för att nå klimatmålen. Till och med ett oljeland som Förenade Arabemiraten arbetar för omställning till fossilfritt. De meddelar nyss att de startar upp ännu en enhet i deras nya kärnkraftverk. Där ska kärnkraften stå för 25% av landets totala energibehov. Och det är ett land som har precis hur mycket sol som helst. Och ja, de satsar stort på solenergi också. Herr talman, som jag tidigare nämnde ser Sverigedemokraterna en stor risk för fortsatt extremt höga energipriser. Och det är nu så illa att man kan tala om energifattigdom. Vi vill se en mer hållbar prissättning. Vi har lagt ett utskottsinitiativ i finansutskottet som tyvärr inte fick stöd. Och det var att omedelbart sänka punktskatterna på el. Något som skulle bidra till lägre kostnader både för hushåll och företag. Idag beläggs varje kilowattimme med en punktskatt om 36 öre. Ovanpå det lägger man momsen. Just denna punktskatt är ologisk. Regeringen vill att hela Sverige ställer om genom elektrifiering. Samtidigt driver de en energifientlig politik. Herr talman, månaderna går fort och jag hoppas att vi till kommande vinter ser en ny energipolitik som fokuserar på att bygga upp Sveriges energikapacitet i hela landet så att vi slipper ha hushåll och företag som knäar under absurt höga elfakturor. El ska alla i Sverige ha råd med utan nödlösningar som dagens riktade kompensation. Tack. Tack. På Charlotte Kvensels anförande har Martin Ådahl, Centerpartiet, och Åsa Westlund, Socialdemokraterna, begärt replik. Först Martin Ådahl, Centerpartiet. Varsågod. Herr talman. Jag undrar efter det här ansvaret om ledamoten från Sverigedemokraterna verkligen har hittat hem till rätt parti. Det är ju samma parti. Här talades mycket om kampen mot Putin. Och det är ju samma parti där man i EU-parlamentet röstade emot ett stödpaket, ett nödpaket till Ukraina dagarna innan. Eller minst om veckorna innan invasionen. Det är ju samma parti som helt nyligen er representant i försvarsutskottet har delat en video som tackar Ryssland för invasionen av Ukraina blandat med konspirationsteorier och spridandet av den absolut mest skadliga konspirationsteorin och desinformationen från Moskva, nämligen att Ukraina har
utvecklat biologiska stridsmedel tillsammans med USA. Varför den mest skadliga? Därför att det är ju det som man kommer eventuellt använda som förevändning för att själv använda biologiska massförstörelsevapen mot Ukraina. Detta är oerhört allvarliga saker. Där det partiet som här utmålas som någon slags förkämpe i kampen mot Putin gång på gång har visat otroliga problem med att hålla linjen mot Putins propaganda och påverkanssfär. Jag ska inte dra hela listan. Även den här ledamotens företrädare i försvarsutskottet åkte ju på en propagandaresa till Moskva och så vidare och så vidare. Vad har, är det verkligen så att ledamoten från Sverigedemokraterna riktigt är i rätt parti? Tack. Den här debatten handlar ju om elpriskompensation med mera. Vill jag påminna om Charlotte Kvensel, Sverigedemokraterna. Och eftersom Martin Ådahl ställer en personlig fråga så kommer jag ta mig friheten att svara på denna fråga. För det första så har ju Martin Ådahl möjlighet att titta på de som företräder partier på topparna. Och jag kan absolut inte, jag skulle bli anmäld för integritetskränkande ord om jag kommenterar någonting som har hänt med vår ledamot som vi fick skicka ut. Och jag kan också tala om för Martin Ådahl att jag om någon vet vad det innebär att ha den ryska björnen efter sig. Min familj flydde under judahatet i Ryssland och hittade hem till Göteborg. Vi fick lämna allt. Allting, precis allting. Så jag kan tala om för Martin Ådahl. Nej, jag har aldrig varit pro-rysk och kommer inte vara. Och jag är helt rätt här. Så Martin Ådahl kanske har vänligheten att ställa en fråga som rör betänkandet. Tack. Ja, jag får ursäkta mig både till talmannen och till och andra ledamöter för att vi diskuterar den här frågan. Men eftersom så stor del av anförandet handlade just om Sverigedemokraternas hållning till Ryssland så är det det som vi är tvungna att kommentera. Och många av oss har upplevt på olika sätt den ryska och tidigare den sovjetiska försvarsmaktens framfart mot frihetssträvande folk i Östeuropa. Och jag har ingen som helst tvekan om att det som här framfördes som detta kommer från hjärtat. Och därför var också bara min fråga, varför inte Sverigedemokraterna, inklusive alla de ledamöterna, förmår i ända fram till dessa dagar att hålla rent mot den här Putin-propagandan. Ja, det sorgliga är ju, eftersom det nu blev personligt, att den nationalistiska och tidvis auktoritära vurmandet tar över den kritik som konsekvent man måste kunna hålla mot den regimen under många, många år. Och alla har inte haft den hållningen, varken tidigare eller nu, som ledamoten haft i talarstolen här gentemot regimen i Moskva. Tack, slutreplik Charlotte Kvensel. Tack, herr talman. Jag tycker det är anmärkningsvärt att Martin Ådahl inte kan hålla sig till betänkandet utan står här och propagerar för saker som jag inte kan ha tid att bemöta ens här. Utan jag skulle vilja ta upp att det är väldigt konstigt. Jag håller mig till energi nu. Och jag tycker det är väldigt beklämmande att vi har ett parti som ända sedan jag röstade första gången har varit emot kärnkraften. Och hur tänker Centern att vi ska nå fram till en fossilfri försörjning utan att säga ja till kärnkraften? Hur ska vi i södra Sverige, där jag bor, där jag kan tacka regeringen och Miljöpartiet för lukten av oljekraftverk? Det är lösningen.
anser tydligen väldigt många. Men jag tycker inte det. Jag tycker att också Centerpartiet kan ställa upp på att vi måste nå fossilfritt. Fler och fler länder anser att det finns bra möjligheter med kärnkraftverken. Och jag önskar att Martin Ådahl kan öppna sina ögon och faktiskt inse att vi behöver kärnkraften i Sverige för att nå fossilfri energiförsörjning. Tack! Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Åsa Westlund, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Jo, vi diskuterar ju höjda anslag till försvaret och Charlotte Kvensell sa ju i sitt anförande att vi alla andra hade varit väldigt naiva inför Ryssland. Och jag kan villigt erkänna att få av oss trodde att Ryssland skulle gå så här långt som man gjorde när man invaderade Ukraina och startade ett fullskaligt krig där man helt hänsynslöst angriper civila. Men vi hade inte svårt att skilja mellan Putin och Macron redan innan detta. Vi hade det ganska enkelt. Det var ju bara för någon dag sedan som Sverigedemokraternas ledamot i försvarsutskottet sprang Putins ärenden och därmed också behövde lämna. Jag välkomnar att Sverigedemokraterna tog det här ställningstagandet. Det är bara det att det är besvärande att det är bara en i en lång, lång rad av personer som Sverigedemokraterna har gett ansvar för just försvarspolitik och säkerhetspolitik som har hamnat i den här situationen. Till och med en före detta partiledare, Mikael Jansson, stod 4 år efter Krim och hyllade Putins ledarskap. Han hade lämnat Sverigedemokraterna, men fram tills dess hade han företrätt Sverigedemokraterna i en rad sammanhang där han fick tillgång till känslig information som kan skada svensk säkerhet om den kommer någon annan till del. Så min fråga till Sverigedemokraterna är förstås, har ni gjort någon uppbedömning av hur ert, vad ska man säga, dåliga urval av personer, hur mycket har det kostat det svenska försvaret i politiska och ekonomiska termer under den här tiden? Tack. Tack, herr talman. Charlotte Kvensel, Sverigedemokraterna. Tack, herr talman. Och tack Åsa Westlund för frågan. Jag önskar att jag kunde svara klart och tydligt på den frågan. Men jag sitter inte i den positionen som Åsa Westlund mycket väl vet. Jag är inte så högt upp i partiet. Och jag kan bara beklaga den senaste ledamoten, som jag tror Åsa Westlund kan förstå att jag var väldigt tacksam för den lösningen som var mycket snabb. Och när det gäller just huruvida min partiledare inte kan välja på två ledare i länder så tycker jag det är lite att kasta sten i glashus av Åsa Westlund eftersom Löfven som statsminister 2018 vägrade att svara på om han kunde, när han fick frågan av Sveriges Radio om han kunde välja på Trump eller Putin. Och han hänvisade till att det var en dum fråga att man inte ska välja mellan två länder. Och jag har själv aldrig fått frågan, men jag respekterar det svaret. Men jag tycker att man också kan ge Jimmy Åkesson den möjligheten att kunna säga nej, jag vill inte heller välja. Och det är lite tråkigt att inte att det alltid är just Sverigedemokraternas ledamöter som ska stå till svars in absurdum när andra kan komma undan. Så jag skulle vilja fråga helt enkelt, idag så tillåter vi inte kärnkraftsbyggen i 287 kommuner av 290. Och jag skulle vilja fråga om ledamoten anser att man ska ändra på den regeln och öppna upp för fler att bygga små kärnkraftverk. Tack. Tack. Åsa Westlund, Socialdemokraterna. Tack, herr talman, och tack Charlotte Kvensel för frågan. Jag står bakom den överenskommelse som innebär att man kan bygga kärnkraft på de ställen som det redan har funnits eller finns kärnkraft i Sverige. Och
och ser ingen anledning till att ändra det, den lagstiftningen. Jag har heller inte sett att Sverigedemokraterna har lagt några reella finansieringar av ny kärnkraft i Sverige överhuvudtaget. Forskning, ja, men inte bygget av ny kärnkraft. Så att vi kan ha den debatten om Sverigedemokraterna menar allvar och presenterat en sån lösning och också berättat var pengarna i så fall ska tas. Men jag återkommer då. Det är ju inte bara en fråga för skojs skull detta, utan det är inte en slump att Sverigedemokraterna hela tiden drabbas av fenomenet att de har företrädare som råkar stödja Putin eller sprida Putin-propaganda. Det var ju också så att även på Sverigedemokraternas hemsida så gav man uttryck för sin säkerhetspolitik genom att skriva att det är viktigt att respektera balansen mellan stormakterna. Det låter ju väldigt likt det sätt som Putin själv resonerar. Och jag förstår att man tog bort det här snabbt. Men misstanken finns ju att det är bara när andra upptäcker sådana här saker som Sverigedemokraterna tar tag i det. Eller finns det något exempel på det när ni själva har dragit slutsatsen att nej, men det här var ju kanske inte så lämpligt. Utan att media först har uppmärksammat det och faktiskt sett till att inte ge personer i Sverigedemokraterna som har en inställning till Ryssland som faktiskt kan leda till att vårt försvar drabbas av det. Så att jag ser fram emot att Sverigedemokraterna presenterar vad de här företrädarna kan ha kostat det svenska försvaret gentemot Ryssland, både politiskt och ekonomiskt. Tack. Tack. I denna debatt om finansutskottets betänkande 47 får Charlotte Kvensel ordet för slutreplik. Tack så mycket, herr talman, och tack för påminnelsen om varför vi står här. Det tycks inte vara många som kommer ihåg det. Som sagt var, jag arbetar i finansutskottet och därför har ju jag möjligheten att svara på texter som berör finanspolitiken i Sverige. Jag har väldigt svårt att svara för alla andra texter och det hoppas jag att ledamoten Åsa Westlund kan förstå att det är helt enkelt inte görbart. Jag har koll på mina saker. Och jag hade uppskattat frågor som hade rört betänkandet idag. Det hade varit mer konstruktivt. Och när det gäller kärnkraftens varande, ja, jag är också medveten om att vi bara tillåter bygge av kärnkraftverk i 3 kommuner i Sverige av 290. Men det hade varit väldigt intressant att se om Socialdemokraterna ser en väg framåt mot fossilfritt samhälle i Sverige och för att nå klimatmålen, att vi öppnar upp och ger privata aktörer möjligheten att med trygga förvissning om en lång framtid för kärnkraftverken finansiera byggen. Och vi kommer komma med förslag. Vi har tagit upp kärnkraftens varande så länge som jag har hängt med, så har det varit uppe på tapeten. Och jag är jätteglad att ledamoten förväntar sig att vi ska komma in med ett skarpt förslag. Jag ska skynda mig till näringsutskottet efter detta och hälsa från Åsa Westlund att hon förväntar sig att vi kommer och lägger förslag. Och så hoppas jag helt enkelt att Socialdemokraterna kommer stödja oss i detta. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Vi återgår till talarlistan. Ali Esbati, Vänsterpartiet, tar ordet för anförande. Varsågod. Tack, herr talman. Rysslands angrepp mot och invasion av Ukraina har fört med sig några av de mest omskakande övergrepp och förbrytelser som vi har bevittnat i vår tid. Dess omfattning och brutalitet och sättet som den omgärdas av systematiska lögner har redan påverkat säkerhet, ekonomi, samhällsliv över hela världen. Och naturligtvis så är effekterna än mer påtagliga och djupgående i närområdet där också vårt land finns. Sveriges frihet och självbestämmande vilar ytterst på en kombination av vår egen försvarsvilja och förmåga samt på en internationell ordning med respekt för folkrätten. Den som Ryssland nu så flagrant bryter mot med sitt angreppskrig. I den extra ändringsbudget som behandlas i betänkandet vi debatterar idag så ges tillskott till förstärkning av Sveriges försvarsförmåga med 2 miljarder i löpande budgetmedel plus en kraftig ökning av beställningsbemyndigandet som skapar ett utrymme för tidigareläggning av
anskaffning av materiel till Försvarsmakten. Detta bygger på regeringens bedömning av hur en lämplig förstärkning av den militära delen av vårt totalförsvar kan inledas redan nu under innevarande budgetår. Vänsterpartiet delar den bedömningen och stödjer förslagen i propositionen. Det är också rimligt och viktigt att den svenska försvarsförmågan får en betydande förstärkning mer långsiktigt. Där har ju riksdagens partier samlat ställt sig bakom en sån ambition. Det är positivt. Det innebär att vi kommer att se sådana förslag i kommande ordinarie budgetpropositioner. Det framstår också som självklart för de flesta att en sån ambitionshöjning behöver finansieras solidariskt där de bäst bemedlade, som för övrigt har haft en exceptionellt god utveckling av inkomster och förmögenheter, får vara med och bidra mer i proportion till detta. Det kommer vi säkert att få tillfälle att komma tillbaka till senare, såväl i den allmänna debatten som här i riksdagen. Herr talman, den här extra ändringsbudgeten innehåller också ett antal förslag angående kompensation för höga elpriser. Det här är ju något som regeringen pressades tidigare att ta fram förslag på, och Vänsterpartiet presenterade då tillsammans med Miljöpartiet ett genomarbetat förslag som riksdagen kunde ha ställt sig bakom och direkt tagit in i utformningen av systemet. Så blev det tyvärr inte, men det är glädjande att några av elementen i det förslaget kommer med nu i regeringens extra ändringsbudget som vi behandlar idag. Det ger en mer rättvis, mer träffsäker modell för kompensation. Det blir en bättre differentiering geografiskt, vilket är rimligt eftersom prisförändringarna har varit väldigt olika i de olika så kallade elprisområdena. Och det blir en bättre fördelning genom att man får en sänkt gräns för en lägsta elförbrukning som kan utlösa ett stöd, och det är bra. Vi menar fortfarande att det vore lämpligt med stöd dels till de personer som har mycket små marginaler och därför behöver få ekonomisk hjälp genom andra system, och dels med mer framåtsyftande stöd för omställning av det slaget som vi la fram i förslaget till utskottsinitiativ som jag nämnde. Men idag ställer vi oss alltså med detta bakom regeringsförslag till extra ändringsbudget. I det här betänkandet finns också ett antal tillkännagivanden angående bränslepriserna. Dessa är föranledd av ett utskottsinitiativ på förslag från Vänsterpartiet och Moderaterna. Vi har tidigare under mandatperioden, inte minst med anledning av pandemin, även efter Rysslands invasion, varit beredda att ta initiativ och vid behov göra uppgörelser i riksdagens utskott tillsammans med de flesta partier runt specifika sakfrågor där det går att finna bra lösningar och minsta gemensamma nämnare. Jag är därför glad över att de här förslagen har funnit stöd i finansutskottet och senare idag rimligen också blir riksdagens beslut. Det handlar alltså dels om temporära sänkningar inom ramen för det som dagens EU-regelverk tillåter på bensin- och dieselskatten, vilket alltså medför lägre priser för konsumenter under den perioden. Dels om att regeringen ska verka för likaledes temporära undantag från EUs regelverk som skulle tillåta ytterligare minskning. Dels om att se över den så kallade reduktionsplikten i olika delar. Och dels om att hitta en mer långsiktig mekanism för hantering av plötsliga prischocker på det här området. Från Vänsterpartiets perspektiv är det viktigt att det offentliga kan ta ett ansvar inför problem och utmaningar som är samhälleliga. Där enskilda hushåll och företag har väldigt olika förutsättningar för att klara plötsliga och oväntade händelser som de svårligen kan påverka. Kraftiga och plötsliga prisökningar på drivmedel utgör en sån situation. Det är något som slår väldigt olika beroende på vem som har möjlighet att snabbt ändra sitt användningsmönster. Och det är väldigt olika vad det får för konsekvenser och vilka förutsättningar man har att hantera de konsekvenserna på ett rimligt sätt. Vänsterpartiet presenterade också ett förslag tidigare i år om ett geografiskt differentierat stöd riktat till bilägare i glesbygdsområdena utifrån existerande uppdelning i så kallade stödområden. Men det var ett förslag som då tyvärr avvisades. Det hade behövts andra åtgärder även med detta, men det hade varit ett steg i rätt riktning som hade hjälpt i en tidskänslig situation. Herr talman, jag har stor förståelse för de som känner en oro för vilka klimateffekter en sån prisnedsättning kan få. Jag tror att det är viktigt att understryka att det här är en uttryckligen temporär nedsättning. Men också att kunna ha en diskussion som tar ett bredare grepp. Prismekanismer kring olika utsläpp eller verksamheter som ger upphov till klimatskadliga utsläpp, de kommer också framgent att utgöra ett verktyg för att kunna nå klimatmålen. Men det kan
Och det bör inte vara det enda verktyget. Och det kommer också att alltid vara ett verktyg som får vissa typer av konsekvenser eftersom det bygger på de ekonomiska resurser som finns på individ- och hushållsnivå. För Vänsterpartiet är det väldigt klart att Sverige behöver göra betydligt mer för att klara en nödvändig klimatomställning. En sån omställning måste beröra i princip alla sektorer av ekonomin och samhällslivet, alltså vara systematisk, kraftfull och samla brett folkligt stöd. Det kräver mycket stora investeringar som kan ändra bland annat hur vårt transportsystem fungerar. Det här är något som handlar om grundläggande samhällsförändringar. För Vänsterpartiet är detta inte bara en viktig fråga utan själva den röda tråden i vår ekonomiska politik. Jag ska inte använda den här debatten till att lägga ut texten extensivt om detta. Det kommer fler tillfällen. Jag kan konstatera att vi bland annat har presenterat förslag om förändringar av det ganska märkliga och otidsenliga överskottsmålet för statens finanser som idag försvårar en förnuftig investeringspolitik för denna livsnödvändiga klimatomställning. Det ligger hur som helst helt i linje med en sån långsiktig inriktning på politiken att även kunna agera flexibelt när det dyker upp tillfälliga hinder som behöver hanteras. Det är inte genom ekonomisk chockterapi som drabbar dem med minst marginaler hårdast som vi kan skapa ekonomiska, politiska och sociala förutsättningar för att nå klimatmålet. Herr talman, flera av de tillkännagivanden som i det här betänkandet riktas mot regeringen handlar om att regeringen uppmanas agera mer aktivt inom EU-systemet. Jag skulle säga att Sveriges förhållningssätt till EUs regelverk och de förhandlingsprocesser som ständigt pågår i Bryssel allt för ofta har präglats av undfallenhet. I den situation som nu råder blir också med hänvisningen till att enhällighet är tungrott och så vidare, det blir ett betydligt svagare argument. För vi vet och vi ser att det finns ett EU-övergripande intresse av att agera snabbt för att kunna hantera effekterna av Rysslands invasion. Det finns också intressen från olika håll som gör att det går att resonera och förhandla. Om viljan finns så det borde det alltså göra för att kunna uppnå pragmatiska och notera tillfälliga förändringar. Och vill inte regeringen göra det självmant så blir det nödvändigt med den typen av tillkännagivanden från riksdagen. Avslutningsvis vill jag säga någonting kort om det fjärde tillkännagivandet som handlar om att utreda ett mer permanent system för att hantera prischocker av det slag som vi nu har bevittnat. Det vi efterlyser är alltså egentligen en mekanism, exempelvis någon form av pristak från konsumenternas perspektiv med vidhängande åtgärder för att se till att riskerna för sådana oförutsedda händelser kan hanteras annorlunda än idag. Det kan vara en viktig del i krisberedskapen att skapa en större trygghet runt försörjningen av viktiga resurser, i det här fallet drivmedel. Och det är också något som kan stärka långsiktigheten i det omställningsarbete som både företag och hushåll behöver vara med i. Om risken är rimligare fördelad så kommer fler att kunna agera mer långsiktigt. Det är en mer allmän insikt som bör kunna tas med in också i de här resonemangen. Så sammantaget alltså bifall till betänkandet och avslag till reservationen. Tack! Tack. På Ali Esbatis anförande har Annika Hirvonen, Miljöpartiet och Martin Ådahl, Centerpartiet, begärt replik. Innan jag ger ordet till Annika Hirvonen vill jag bara påminna om att vi har fått information från Finansutskottet om att det här betänkandet behöver voteras idag. Dagens votering äger rum 15.20. Statsministerns frågestund äger rum mellan 14 och 15. Det är nu 26 minuter kvar till dess. Vi har två repliker matematiskt. Om de utnyttjas till fullo blir det 16 minuter. Vi har två anmälda talare. 16 minuter, det är 32 minuter. Vi kan klämma in en kvart mellan statsministern och voteringen. Ni förstår. Vi behöver bli färdiga. Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Varsågod. Herr talman! Ali Esbati talar om den röda tråden i Vänsterpartiets klimatpolitik. Jag kan konstatera att den röda tråden i Vänsterpartiets klimatpolitik är att man klipper av den när det väl gäller. När det väl finns möjlighet att ta ställning för klimatomställning och mot ökade fossilsubventioner, då säger Vänsterpartiet nej. I finansutskottet så presenterade Miljöpartiet ett förslag som inte bara hade en bättre fördelningsmässig profil där vi alltså gav mer till människor som har små marginaler och mindre till rika bilägare i storstäderna.
men också såg till att göra det på ett sätt som stöder klimatomställningen istället för att försena den. Det förslag som Vänsterpartiet istället ställer sig bakom ger mindre till en ensamstående mamma som inte ens har råd att ha en bil. I Miljöpartiets förslag så ger vi alltså 4 000 kronor stöd till alla på landsbygden. Även de som är mindre bemedlade. Vi halverar momsen på livsmedel. Höjer nivåerna i försörjningsstödet. Riktar ett stöd till kollektivtrafiken. Höjer elbilsbonusen och studiestöd. Och stödet till garantipensionärerna. Vänsterpartiet gör det istället billigare att tanka Putins bensin. Och pausa reduktionsplikten. Sen kallar man det för klimatpolitik. Herr talman, det är motsatsen. Tack. Ali Esbati, Vänsterpartiet. Tack, herr talman. Jag ska väl inledningsvis säga att jag är glad över och sympatiserar med den möjligen lite nyligen väckta intresset från Miljöpartiets sida att lägga förslag med bra fördelningsprofil. Det är glädjande och det gör att vi säkert kan hitta fram till gemensamma lösningar på problem oftare framöver. Vi gör ju det bland annat. Jag nämnde ju det också i mitt anförande runt elpriskompensation där vi hade ett gemensamt förslag som hade en bättre fördelningsprofil som tyvärr avvisades, men där element av det kommer med i regeringens förslag idag. Det är bra. Det är också viktigt att säga att det fungerar så med politiska förslag att all politik som man står för, alla ambitioner man har, kan inte återspeglas i varje förslag varje gång. Utan det blir så att det är helheten som räknas. Och för vår del så handlar det om att i det här fallet som jag nämnde lägga ett förslag som kan få effekter på kort sikt på just det som vi ville uppnå effekter kring. Nämligen de bränslepriserna som drabbar människor. På ett sätt som man har väldigt olika förutsättningar för att kunna hantera. Det är en sak. När det gäller de som då inte har råd med eller av andra skäl inte har en bil så kan man till exempel tänka sig att de använder kollektivtrafiken där vi just har lagt ett annat förslag som förhoppningsvis får riksdagens hela stöd för att addera betydande medel till kollektivtrafiken. Och så fungerar det om man vill föra en effektiv politik som kan få bra effekter på olika sätt och ta höjd för olika typer av problemställningar som dyker upp i människors vardag. Tack, Annika Hirvonen. Herr talman, det är helheten som räknas. Ja, vi står i ett klimatnödläge. Då kan vi inte med ena handen driva en politik som minskar priset på utsläpp, som göder Putins krigskassa. Och sen med andra handen säga att vi ska göra annat för att klara klimatomställningen. Vi måste göra allt i vår makt för att undvika en klimatkatastrof. Och precis som Ukrainas representant i IPCC sa, det här hänger ihop. Fossila bränslen är orsaken till klimatkrisen och det är också den centrala frågan när det kommer till Putins krig. Vi i Miljöpartiet vill inte att en enda krona ska gå till Putins krigskassa. Därför säger vi nej till att sänka priset vid pump på fossila drivmedel. Istället vill vi stödja människor, alla människor som nu drabbas av alla de prisökningar som är konsekvenser av Rysslands invasion av Ukraina genom kontantstöd till människor på landsbygden, halverad moms på livsmedel och särskilda stöd till garantipensionärer och studenter, grupper som faktiskt inte nås på samma sätt av de stöd som Vänsterpartiet har ställt sig bakom. Det här är rättvis klimatomställning. Det här är att svara upp mot Volodymyr Zelenskis vädjan till Sveriges riksdag. No more barrels of Russian oil. Tack. Slutreplik, Ali Esbati, Vänsterpartiet.
Tack, herr talman. Ja, det här hänger ihop. Det är mycket som hänger ihop, men kanske inte alltid allt i Annika Heivonens inlägg här. Alltså. Det som Zelensky efterlyste var nog inte precisa idéer om vilken pris som skulle råda på svensk bensin och diesel. Däremot så efterlystes det ju stopp för import av ryska fossila bränslen. Och där vet ju, tror jag, Annika Heivonen, att vi är överens och också har röstat likadant när frågan har varit uppe. Så att vi har det liksom klargjort. När det gäller att man kan nå människor med olika typer av stöd är vi också överens. Så är det. Man kan hitta olika typer av tekniska lösningar som får olika typer av effekter. Men det jag hör här från Annika Heivonens sida är ju att man helt enkelt inte tycker att det är speciellt konstigt när bränslepriserna blir extremt höga på väldigt kort tid. Och där är vi inte överens. Det får dramatiska effekter för enskilda och för små företag. Och då är det viktigt att man från det offentliga sida kan ingripa för att ta en del av den smällen, ta en del av den risken. Och det är därför vi har drivit fram de här förslagen och kommit överens med andra partier om dem. Om man vill göra något åt det klimatnödläge som vi har så krävs det en omställning av hela samhället och hela ekonomin. Och för att göra det så krävs det mycket mer långsiktiga förslag, en omställning som kräver mycket stora investeringar. Och ska det vara möjligt, då behöver man ta höjd för människors vardagliga situation och få dem med sig på den nödvändiga klimatomställningen. Och det är det som Vänsterpartiets politik bygger på. Tack. Tack. Där var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Martin Ådahl, Centerpartiet. Varsågod. Herr talman, jag får hörsamma ett krav eller er önskan om korthet och ska bara kort och gott ställa frågan till Ali Esbati. Det här förslaget som ska utredas om att överföra ansvaret för priserna på bensin och diesel från hushåll och företag till staten, det innehåller då bland annat era förslag om pristak för bensin och diesel, så som jag förstod på ert inlägg. Förlåt, jag adresserade ledamoten, men är det så att man ska tolka det som så, herr talman? Mm. Tack, Ali Esbati. Vad beslutsförslaget går ut på finns ju då skriftligt i betänkandet som heter FiU47. Där kan man då läsa att förslaget att riksdagen ska ställa sig bakom det som utskottet anför om att regeringen skyndsamt bör utreda hur ett system skulle kunna utformas för att föra över risken för prischocker på bränsle vid kris från hushåll och företag till staten. Och tillkänner jag detta för regeringen. Det är, som jag sa, möjligt att man kan laborera med tanken på att vi i kristid exempelvis har någon slags riktpris och ha vidhängande åtgärder till det för att kunna hantera vad som sker om priset rör sig runt det riktpriset. Men det kan också vara så att det finns andra modeller för att genomföra den risköverföringen. Detta är ju ganska intressant att ta upp någonting omöjligt i just den här situationen, eftersom det vi diskuterar här nu, jag har gjort det i nu snart 2 timmar, är ju olika sätt som vi har försöker komma på och komma med förslag på för att hantera ett krisläge, ett extraordinärt krisläge. Det vi föreslår här är att man ska utreda en modell som kanske kan vara liksom på plats i förväg om det i framtiden uppstår liknande situationer av helt andra skäl. Förhoppningsvis av helt andra skäl då i så fall. Men detta tycker ju Martin Ådahl är jätteproblematiskt plötsligt. Och börjar diskutera Venezuela och olika planekonomiska modeller som han har föreställt sig. Och det kan jag bara beklaga att detta bekymrar Martin Ådahl. Men jag tror inte att det kommer att ingå i utredningsuppdraget. Tack, Martin Ådahl, Centerpartiet. Nu är det ju inte jag som har så att säga fantiserat om de här modellerna på pristak, utan det är ju Vänsterpartiet som har föreslagit det och också presenterat den här uppgörelsen med Moderaterna som att det är tillmötesgående av den här idén om pristak på bensin och diesel, som ni ju
trots allt Vänsterpartiet har presenterat, såvitt jag minns i alla fall. Och som man då anser sig ha vunnit genom den här. Sant? Ja. Så det är alltså inte de tillfälliga skattesänkningar som vi står bakom i krissituationer som just beskrevs av Elisabeth Svantesson, utan det är någonting annat som är mer likt Vänsterpartiets förslag på pristag och bensin och diesel och reglering av priset eller riktpris eller vad det nu Ali Esbati beskrev här. Tack. Tack. Slutreplik, Ali Esbati. Jag hör att Martin Ådahl har många idéer om hur ett sånt här system skulle kunna utformas och inte utformas. Så jag föreslår att han hör av sig med det då i så fall och kanske som medskick till regeringen när regeringen har fått det här uppdraget. Vi kommer säkert inte att vara överens om vad som är den bästa modellen. Men ja, jag tror att det finns modeller som är bra att ha på plats i Sverige för att hantera den typen av prischocker och hantera den risk som då uppstår. Det är rimligt att det inte slår rakt igenom på konsumentpriserna på samma sätt som det normalt sett gör när man har större möjligheter att förutse vad som ska ske imorgon och övermorgon och kan ta höjd för det genom alla möjliga saker, genom att spara, genom att ha försäkringar och så vidare. Det här är ju poängen. Vi har ju hållit på med det här ganska länge, både under pandemin och nu, att försöka göra olika typer av nödutryckningar för att hantera oväntade situationer, för att kunna värna vissa typer av, alltså värna medborgarnas inkomster ibland säkerhet och så vidare. Och då föreslår vi att man kan titta på en modell för att ha det här på plats runt, i det här fallet bränslepriserna, inför eventuella framtida chocker. Och vad som är en prischock, vad som är en extraordinär situation, kommer ju förstås alltid att vara en bedömningsfråga. Kanske kommer vi vara överens om den bedömningen då, kanske inte. Men låt oss se till att det finns ett sånt här system på plats. Det tror jag vore bra för Sverige. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Vi återgår till talarlistan. Ordet för anförande går till Jakob Forssmed, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag vill börja med att yrka bifall till betänkandet. Det här betänkandet föranleds ju till stora delar av Rysslands invasion av Ukraina. Uppskattar mycket flera av de talare som varit uppe här har varit mycket tydliga med att det här handlar om krigsförbrytelser. Det här handlar om våldsamma övergrepp mot mänskliga rättigheter, mot Ukrainas rätt att söka sin frihet för sitt land. Och det är också ro på oss när vi ser massakern i Butcha, när vi ser hur barn föds för tidigt och förs ner i skyddsrummen, så är det rop till oss att göra mer än vad vi gör just nu. Vi behöver göra mer, vi behöver inventera fler möjliga vapenleveranser. Vi behöver inventera vad ytterligare kan vi göra när det gäller sanktioner, vilka fler banker ska upp på listan. Hur kan vi stoppa rysk gas och olja att kunna fortsätta vara en del av Putins krigskassa? Herr talman, det här sätter också Sverige i en annan situation. Jag är väldigt glad för att vi kristdemokrater har kunnat medverka till att vi nu får på plats förstärkta resurser till det svenska försvaret i det här läget. Att vi kan öka materielanskaffningen, att vi kan anställa fler personal, att vi kan se till att skydda svenska förband bättre, att vi kan se till att vi klarar bättre och har en högre motståndskraft när vi ser den här typen av aggressioner i Europa. Som vi nu ser. Det skakar om den europeiska säkerhetsordningen. Det skakar om oss och vi behöver nu agera. Och det gör vi med ett första steg i och med den här ändringsbudgeten idag. Och vi ser också att det här påverkar svenska hushåll, svenska företag, svenska jordbrukare på ett mycket påtagligt sätt. Och också på de här områdena kan jag konstatera att oppositionen har drivit fram och driver fram förändringar i det här betänkandet. Det var vi som redan före jul, innan invasionen, men föranlett då av bland annat en svag energipolitik i Sverige, kunde påbörja arbetet med att driva fram ett stöd till svenska konsumenter av el när priserna steg i höjden.
Vi kan konstatera att det förslag som nu har införts och som nu förlängs med det här betänkandet verkligen inte är perfekt. Vi skulle vilja ha det på ett annat sätt, men det vore inte försvarligt att i det här läget gå in att nu ändra på det här systemet. Men jag beklagar att det inte når fram till alla hushåll, att det inte når företag, att det inte når organisationer och andra som också brottas med höga elräkningar och har gjort så under den här vintern. Och vi måste få en annan politik så att vi undviker detta under kommande år, herr talman. Vi ser också en situation där drivmedelspriserna nu har stigit. De steg före invasionen, men de har ju stigit ytterligare och dramatiskt efter detta. Och i ett sånt läge måste ju politiken agera. Och nu gör vi det i finansutskottet tillsammans brett mellan partier för att sänka priset på drivmedel genom att sänka skatter, genom att se över reduktionsplikt, genom att göra det som går att göra på kort sikt för att se till att åkare inte lägger ner sin verksamhet, att lantbrukare orkar och vill fortsätta, att svenska hushåll, svenska undersköterskor, svenska metallarbetare, vad det nu kan vara, ska fortsätta kunna ta bilen till jobbet i det här läget för att hålla Sverige igång i det här mycket utsatta läget som vi befinner oss i. Och då bedömer vi att de här åtgärderna är nödvändiga, men vi gör också gärna mer för att tillfälligt klara att möta den här mycket kraftiga prischocken som jag tror att inte någon hade kunnat se framför sig på det här sättet. Och därför är jag glad, herr talman, för att vi nu agerar, för att vi nu försöker göra det som är möjligt, att vi driver på också regeringen att agera inom EU-systemet för att se till att vi kan rädda svenska jobb, se till att svenska hushåll också klarar sig på ett rimligt sätt genom den här krisen. Särskilt de som är beroende av bilen och inte har möjligheten till andra sätt att transportera sig på. Herr talman, vi kommer få tillfälle att återkomma till de här frågorna fler gånger. Det är jag helt övertygad om. Men för tids vinnande så stannar jag. Tack. Tack. Om Mats Persson bedömer att han hinner med sitt anförande så får han ordet. Varsågod. Mats Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack, herr talman. 24 februari 2022 är en dag som åtminstone jag och säkert flera innan aldrig kommer glömma. Det var dagen när Vladimir Putin startade sitt fasansfulla krig i Ukraina, där ondskan visade sitt ansikte, där vi som tror på kärlek, solidaritet, fred, demokrati ställdes inför valet att vilken sida vi skulle ställa oss på. Och vi valde då att ställa oss på Ukrainas sida. Ukrainas sak är Sveriges sak. Och det är vår uppgift nu att se till att göra allt vi kan för att få till en fred och för att mota Vladimir Putin och Ryssland. Herr talman, det här ställer också nya frågor till Sverige. Vi kommer behöva en mycket kraftig upprustning av det svenska försvaret. Det handlar om att nå NATOs krav om 2% så snart som det bara är möjligt. För Liberalernas sida har vi sagt att det bör kunna uppnås 2024. Och låt mig vara väldigt tydlig. Det är Sverige själva som väljer vår säkerhetspolitiska väg framåt. Det är inte destabiliserande att i det här läget vara tydliga med att vi bör tillhöra den europeiska gemenskapen i NATO-samarbetet. Där bör Sverige ingå fullt ut. Herr talman, Putins invasion innebär också att vi nu ser dramatiska förändringar eller höjningar av människors av bränslepriserna. Människor som när de ska tanka sin bil ser brutala priser. Brutala priser. Och det är klart att vi i den här församlingen behöver göra allt vi kan för att se till att vardagen går ihop för de människor som ska ta sig till jobbet, till fotbollsträningen och som försöker få sitt vardagliga liv att fungera samtidigt som det sker ett krig i Europa. Därför är jag väldigt glad över att en majoritet i riksdagens finansutskott, där Liberalerna ingår, nu driver regeringen framför sig för att se till att priset vid pump blir väsentligt mycket lägre än vad det är idag. Herr talman, långt före Rysslands invasion av Ukraina så präglade Sverige av väldigt höga elpriser. Det räcker att öppna en tidning i södra Sverige där jag bor. De senaste åren så har debatten och
hushållens känsla av att elpriserna och energipolitiken är helt knäpp. Den känslan är brett utbredd. Bara det att vi har elprisområden där priset för en lundabo är hundratals procent högre än för en villägare i Luleå med lika stor villa visar ju att det här är ingen marknad, utan det här är ju en statlig politik som fatalt har misslyckats. Nedläggningen av kärnkraften var ett av de största misstagen i svensk energipolitik i modern tid, och nu ser vi konsekvenserna av detta. Regeringens stöd, det så kallade elbidraget, är otillräckligt. Vi hade från Liberalernas sida velat se en annan lösning och kommer aktivt långsiktigt verka för att elskatten sänks till den enda rimliga vägen framåt i det här läget. Jag yrkar bifall till betänkandet. Tack. Tack. Det finns inga ytterligare talare anmälda. Är debatten om finansutskottets betänkande 47 därmed avslutad? Svaret är